Tjingelångan, här står jag nere i hörnan som var den första delen när jag började hyra i de här lokalerna för drygt 6 år sedan nu redan. Då hyrde vi 10 kvadrat i den här hörnan och så stod vi slabba och gegga och fyllde flaskor och gjorde allting här nere. Men som ni alla vet, det har ju hänt lite på de här åren då. Och vi håller på med en jättestor grej här nu i Caven som vi gärna vill dela med er till er, framförallt här nu inför Black Week. Så ni förstår lite tankegångarna, vad som kommer hända och ske och sådär. För att för oss är det här det största som nästan har hänt sedan vi i alla fall flyttade till de här lokalerna. Och de har ju varit supergrymma att växa i. Hela lokalen är ju på nästan 2900 kvadrat. Som sagt, började på 10 kvadrat. Och sen har vi fått hyra mer och mer och mer. Och i många år så satt vi bara inne i, det här är ju vad vi kallar main caven. Men ni vet ju, varje år vi har vuxit, det blir trängre och trängre hela tiden. Och vi har kommit till en gräns där vi känner att våra lokaler sätter begränsningen i hur fort vi kan få ut paket, hur mycket vi kan ha hemma och alla sådana grejer runt omkring. Så att bakom mig ser ni att det börjar ju bli tomt här på hyllorna och ni kommer se där när vi kommer upp framförallt. Så senaste dagarna nu har det gått över 800 pall och vi räknar med drygt 1000 pall som kommer lämna oss här nu innan Black Week. Och varför gör vi det här då? Jo, då är det som så. Vi har känt att framförallt vårt återförsäljare, alltså packet till våra återförsäljare, alltså Mekonomen, OKQ8 och alla andra återförsäljare vi har, kräver, det är väldigt stora volymer, vi behöver ha mycket grejer hemma och ja, vi har fasen svårt att kunna packa de här ordrarna in-house. Så att vi har tittat på ganska lång tid nu med en lösning där vi ska kunna få hjälp att kunna lagra grejer på en annan location och även få hjälp med själva återförsäljardelen. För att vi har ingenstans här inne vi kan ställa upp 100 pall i rad och skicka iväg till kunderna och sånt där. Vilket gör jättebegränsningar. Jag kommer visa alldeles strax också så har vi ju, det är 2 våningar i den här lokalen. Så normalt så kör vi större delen av all e-handelspack och sånt här nere. Och ni vet ju under Black Week så är det ju bara kaos överallt här. Och sen så ska allting upp hela tiden också. Dels har vi en hiss och sen ett hål i golvet. Vi kör med trucken. Vilket gör, det är så jäkla mycket logistik. Och återigen, lokalerna har varit grymma att kunna växa i. Men vi är på bristningsgränsen här inne. Så att, i alla fall, så då har vi hållit på länge. Det är framförallt jag och Fredde som har hållit på med det här. Och även såklart resten av grabbarna och tjejerna också. Men att vi då kommer ha en extern partner som hjälper oss med att kunna lagra lite större volymer, ligger inte så långt härifrån heller, och kunna packa återförsälja-delen. Och ju närmare vi har kommit Black Week nu så har ju vi också ni såg ju hur det har sett ut under påsken och typ Black Week eller Black Friday i tidigare år också. Så är det vi är typ 50 pers här, vi jobbar dygnet runt. Och vi kände nu under påsken här i våras när det blev väldigt, väldigt mycket ordrar att det kan inte ta en månad att packa alla de här ordrarna. Och det är mycket på grund av våra lokaler. Vi kan inte springa på varandra, det är burar, man får flytta grejer överallt. Så att vi kommer faktiskt att göra en jäkligt stor förändring nu inför. Det var ju egentligen planen var ju inte riktigt så som det faller ut. Men då är det i alla fall, ni har ju sett lokalerna här runt omkring tidigare. Vi har ju använt ett gammalt innebandyrum som merchrum. Det har varit fyllt från golv till tak. Här inne det har varit fyllt från golv till tak. Vart man än har gått i lokalerna, ni som har varit här och tittat. Så det har bara varit sprängfyllt överallt. Och nu, senaste veckorna, då har vi verkligen börjat tömma nu för att skicka iväg till den här externa partnern som ska hjälpa oss med framförallt återförsälja-delen. Och det jag skulle komma till var ju då att våran plan var ju såklart att vi skulle köra på Black Week som vanligt. Men vi tänkte vad fasen var nice. Då kanske vi kan göra x antal 1000 ordrar här. Och sen så kan vi få lite avlastning från den här externa partnern också då. Och så att de kan hjälpa oss med en viss del så att ni kunder får ut grejerna fortare. Köra 3 skift i en månad här. Lokalen håller på att sprängas helt enkelt. Så det som har blivit då så ska vi ska knalla upp så ska jag fortsätta storyn. Men det jag ska komma till i alla fall är att vi kommer att få hjälp av den här externa parten nu under Black Week. Och som jag sa, tanken var att vi skulle göra hälften eller vi gör större delen och de avlastar beroende på hur mycket det blir och sådär. Men ju närmare vi har kommit nu så har vi insett att lite
våra system kan inte i dagsläget hantera dubbla lagersituationer, alltså från vår e-handel och lite sånt där. Det kommer uppdateringar framöver, så att framöver kommer vi säkert kunna aktivera den grejen. Men vi har också pratat väldigt, väldigt länge om vad fasen gör vi med våra lokaler? För att jag började där nere i hörnan. Sen har vi bara så här, fyllt på, mata på med mer grejer, försökt lösa grejer, försöka släcka bränder här, göra om. Så här. Det blir aldrig riktigt så bra som vi vill. Och framför allt med den här tvåvåningsgrejen så blir det helt galet. Det är som hela Villakulla här, man bara öppnar dörrar, det ligger grejer överallt. Alltså vi har ju haft prylar nu senaste veckorna inne på kontoret och liksom överallt. Så att vi börjar bli liksom för trångbodda för att kunna köra vår verksamhet som den ska vara. Liksom. Så att det som kommer ske nu under Black Week då egentligen, det är att eftersom vi nu när vi kom så nära in på här och inser att så här, systemstöd och lite såna här grejer, så kommer vi köra en riktig jäkla reboot av hela caven. Alltså vi har ju aldrig tömt det här och kunna göra ordning det precis så som vi vill göra. Så att häng med, så ska vi gå upp på ovanvåningen så ska jag förklara lite vad som kommer ske. Och sen så kommer det bli så faktiskt att vi kommer att skicka iväg större delen, eller egentligen typ hela vårat lager. För att få bort det, kunna riva ner allting, städa, bygga upp allting från grunden igen och göra sådär 10 av 10 med allting vi har lärt oss genom åren. Alltså ni vet ju från början, då stod vi med så här kiosksystem, vi bara ställde upp massa lådor runt omkring en, stod och packade. Och sen så har det blivit digitaliserat och så har vi adderat mer pallsystem och nu är det med nummer och liksom jätteoptimerat så. Men ja, alltså just nu vi får inte in fler artiklar här inne och det är massa olika begränsningar. Så därför så kommer packet som det ser ut idag, vi har ju 5 platser här och 4 platser bakom här. Det kommer att flytta upp. Också för att det ska bli lite trevligare arbetsmiljö, man står lite mer med ljuset, vi är alla på samma våning. Och den här nedre delen kommer mer agera som lite lagerdel. Och sen får vi se lite när vi har tömt här hur det kommer bli. Möjligtvis eller troligtvis kommer vi faktiskt göra någon form av lite experience center här. Man kan hålla utbildningar, alla återförsäljare på liksom så här, testa nya produkter, kunder, klubbar. Alltså kunna nyttja de här lokalerna lite roligare och inte bara vara i tvätthallen hela tiden. Utan tvätthallen blir liksom separerad som en tvätthall och här inne kommer det hända massa roliga grejer. Och resten av lokalerna här under till agerar då lite mer som vårat interna lager här. Men häng med mig upp så ska jag visa vad tanken är här uppe. Det är här vi tar emot alla varorna. Det kommer genom porten där, så har vi en hiss här bakom och ett hål i golvet för att köra ner det. Och här uppe har vi packat alla återförsäljarordrar. Då kan ni ju bara tänka er själva här. Hur fan ställer man upp 150 pall här någonstans och kunna skicka iväg? Och här har vi tömt nu varje dag är det bara hämtning dygnet runt. Så att lite planen här framöver. Det här blir nya packcaven här uppe och en gång i tiden, vi hade ju kontor här en liten stund eftersom vi har fått hyra lite mer så här, successivt. Så att här ska vi nu då, egentligen då, i och med att jag sa det här, i och med att vi fick liksom välja hur fasen det här skulle bli och vi valde nu att nu låter vi den här externa, alltså 3PL-lösning, hjälpa till att packa under Black Week. Vi kommer självklart vara där också med personal och allting sånt så att vi kommer ju fortfarande vara med och packa era grejer. Men under tiden då så har vi kommer ta in alla extra grabbar och tjejer vi har och inklusive oss själva här och så. Så ska vi liksom helt tömma allting här, göra ordning det superfräscht. Det kommer vara packbord och grejer längs med sidorna här. Vi kommer göra en superoptimerad slinga. Vi kommer ha inleveransdator och liksom göra alla de här grejerna vi har lärt oss om lager och logistik under åren. En stor jäkla tarm som vi kallar ut där. Som vi kommer ha massa merch och andra grejer. Och så att annars så, det här är ganska många 100 kvadrat när man får undan grejerna. Så därför så blir det så här, vi passar fasen, alltså vi har ingen idé på hur i helsike ska vi kunna flytta runt 1000 pallar i den här lokalen och göra det här samtidigt. Och i och med att det blir lite med de här systemstöden och såna här grejer så kommer vi i år att välja att vi kommer att köra då, alltså allt pack i en annan lokal för att under tiden kunna göra alla de här förändringarna. Och det här är ju för att det ska bli bättre för alla er som beställer av oss, så att det ska förhoppningsvis gå fortare att få era ordrar. Och sen så framförallt här med arbetsmiljö och alla, ja men alltså så att det bara blir nice och trevligt för alla som är i lokalerna. Och som jag sa, vi kommer vara på samma våningsplan allihopa, vi har butiken emellan så vi kan hjälpas åt där. Vi får in alla leveranser här
Och sen så blir det då liksom nere i källaren, eller vad man säger, där kommer vi ha lite lagret. Så att vi slipper hålla på så jäkla mycket upp och ner med allting. Så att det blir lite en speciell situation, och framförallt så här, ni som brukar gilla oss att följa på stories och alla såna här grejer, vet, när ni ser när vi bara krigar och köttar och drar vagnar och sådana grejer. Det är skitkul. Men jag tror att det här kommer bli den bästa lösningen för alla er kunder. Det kommer bli den bästa lösningen för Tearshine framgent, eftersom vi då verkligen kan göra de här grejerna vi har pratat om i flera år, så vi bara känner, men när fasen ska vi ha tid? Hur ska det ens vara görbart? Vi kan ju inte bara ställa ut 1000 pall på gatan och sätta igång liksom. Så att, bara så att alla är med på det, så att lite information om det. Och sen såklart så, vad fan, vi kör ju Black Week. Det blir ju 24/11, alltså vi börjar på måndagen, kör hela veckan ut. Vi kommer med massa nya roliga nyheter, limiterade saker. Vi kommer också köra livesändningar varenda dag. Det kommer hända massa prylar. Såklart är vi ju nere och hjälper till och packar och håller på att fixa själva. Så det kommer ju massa stories med det. Men ja, annars, alltså äntligen känner väl jag, och framförallt ni som har varit här genom alla år, det är det enda jag gör. Jag ursäktar mig varenda gång hur det ser ut, för att fasen, det blir liksom, lokalerna, vi har vuxit så jäkla mycket, och som sagt, lokalerna har varit jättebra att växa i, men det har bara blivit too much av allting, och vi har aldrig kunnat rensa och göra ordning det ordentligt. Så att under Black Week så kommer vi säkert vara en 15 grabbar och tjejer här som bara ska råda ordning och försöka bygga ordning nu. Så att sen på måndagen när det drar igång, alltså på måndagen efter Black Week, när vi börjar packa här igen precis som vanligt, så ska det vara supersmutt. Allt ska bara bli bättre, liksom alla returer, alltså nu har vi inte så mycket returer, men liksom, förstår ni, det är liksom, hela företaget har vuxit så mycket, så vi behöver verkligen göra de här grejerna nu för att stå rustade för framtiden, och att allt blir smidigare och bättre, och liksom vi kommer ha mer kontroll på grejerna. Och sen kommer vi då använda den externa parten mer som vårt huvudlager. Så vi lagrar grejer där och sen så ropar vi hem det hit. Så att återigen, nu har jag sagt det 10 gånger i den här videon, men så som det kommer gå till då under Black Week, så är det precis som jag sa innan. Det kommer vara en extern partner där vi har alltså då över 1000 pallar med grejer som de kommer att stå och packa med. Grabbarna och tjejerna kommer turas om och vara där nere också, inklusive mig själv. Och under tiden så gör vi ordning här för att optimera för framtiden, göra att alla kunder blir nöjdare och gladare, alla inhouse blir gladare och nöjdare när allt är bara ännu mer smutt och det ligger inte prylar överallt. Och framförallt kommer vi kunna utveckla caven här nere till något helt magiskt, lite mer experience center, in med bilar, göra det fräscht, upp med huvar, kunna testa maskiner. Mer att som när ni kommer hit som kunder så ska ni verkligen kunna få känna att så här, vad fan, vill ni prova en produkt, bara spring ner med mig eller någon annan, ser ni till att testa, kolla lite bilar, ha det lite nice. Och annars som sagt så är det Black Week kör igång, och ja, det blev jäkligt mycket snack nu i den här videon, men hoppas ni förstår vad jag menar och att ni, men fasen, vi gör det här för allas bästa nu framöver. Så att vi hoppas att det blir svinbra, jag tror att det kommer bli svinbra. Och i år förhoppningsvis får ni era paket ännu snabbare än innan. Så in på tearshine.com 00:00, alltså natten mellan söndag till måndag, så syns vi under Black Week helt enkelt. Så ha det så bra. Tjaba!